Nu blir det en vinnarduell mellan godisautomaten och sjöbjörnen. Mm. Vilka de går vidare? Jag tror på godisautomaten. Helt ärligt så hoppas jag sjöbjörnen. Mm. Men nog för mig. Ja, jag är för det. Yes, hoppas det. Men alltså, nu är det inte hans stil att sälja in sig själv. Ja, det är en bra fråga. Intressant är att vi ser vad jag får. Jag får uppträda den. Woho! Det är alltid en rostig lilla. Kan du dansa så? Du har det i mobilen på. Come on! Du ska bli den bästa nu, baby! Vad var jag typ? Var jag tygskor med en liten fikansbricka på... Tycker, tror jag. Aha, okej. Okay. Ja, det ser man. Ja. Vi kommer inte kunna se vilka som går vidare från de hållet, för de två, utifrån TV4 har visat oss just nu hittills. Så att, vi kommer bara se duellerna bara de har uppträdande, så får vi se vem som är tvungen att ta av sig masken. Nej. Men det är alltid intressant att se hur duell det är tär, hur de framträder till sin del, sin lilla tär. Ja. Helt kvarts, faktiskt. Så att, ja. Nej, men jag sticker kvar att sjöbjörnen kommer att vara kvar. Så vi får se vem som tar masken senare. Ja.